Hej då YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video här på min kanal. Det är vecka 6 av season 9 och det har kommit 7 nya challenges. Denna vecka är den enklaste veckan någonsin, så denna video kommer bli jättekort. Men nästa vecka då kommer det ett, vad heter de? Fortbyte guide, jag kommer göra en guide på Horde Rush. Det kommer komma massa grejer, så den här videon blir lite kortare. Innan vi startar videon så vill jag att du som tittar på det här tummar upp videon. Klicka på prenumerera om ni inte redan gör det och klicka i ringklockan så ni alltid får notiser. Och vill ni stötta mig som vanligt, använd Kevster under Support Creator och förnya det varannan vecka så hjälper ni mig jättemycket. Vi ska hoppa rakt in i game, jätteenkla challenges, så vi ses där inne. En sista grej, efter de här 7 challengerna så kommer vi testa det nya Horde Rush-modet, gå igenom challenge där med och testa modet. Så vill ni titta på det, titta hur man klarar av det och se hur det modet är. Titta klart på videon och efter alla 7 challenger så kommer vi spela en match, så stanna kvar. Okej, så challenge nummer 1 denna vecka är en landa-challenge där ni ska landa på 5 olika ställen under 5 games. Där det är landa 1 Lucky Landing, 2 Loot Lake, 3 Shifty Shaft, 4 Frosty Flight och 5 Haunted Hills. Det ni kan göra för att bugga detta är att hoppa in i Team Rumble. Om ni inte landar där ni ska landa så kan ni flyga dit sen med Glider Redeploy och landa, så kommer ni klara den. Superenkelt, över till challenge nummer 2. All right, challenge nummer 2 är att man ska göra 200 damage med SMGs. Det tipset jag har är att hoppa in i en Team Rumble. Hoppa in i en Team Rumble. Plocka upp SMGs och bara jaga folk alltså. Jag har tagit 450 damage nu. Vi ska smälla en sista. Och där tog vi sista. 500 damage. Det går jättefort. Det går jättefort. Över till challenge nummer 3. Okej, så. Challenge nummer 3 är en 3-steg-challenge där man först ska loota 3 kistor på ett hotspot. Det är med guldiga namn. Steg 2 är att man ska searcha 3 ammo boxes på en hotspot, alltså guldigt namn. Och steg 3 är att få en elimination på en hotspot. Kör Team Rumble eller en vanlig match. Landa på ett hotspot och bara loota. Jag kommer loota 3 lådor här snabbt om ingen snor det, så vi hoppar hit. Okej, så challenge nummer 4 är att man ska ta 200 damage på ett fordon när en motståndare kör i det, alltså snowboard, fyrhjuling eller boll. Så att så fort ni ser en boll, skjut på den. Ni behöver göra 200 damage så kommer ni klara den. Här, alltså jag kommer landa här nu. Vi ska se om jag kan landa snabbt och få ett vapen och skjuta på bollen. 200 damage ska göras. En boll har 150. Så man måste skjuta på 2 bollar i så fall. Yes. Ja, perfekt. Han är där. Han är inne nu. Där är en boll, fan också. Bollen drog. Spring, vi ska skjuta bollen. Där ja. Det borde jag ha klarat nu. Jag sköt sönder 2 bollar ju. Där ja, yes. Så, landar vi bollarna. Skjut sönder 2 bollar så kommer ni klara det. Eller skjut på fyrhjulingar och sånt. Okej, så challenge 4. Challenge 5 är också en jätteenkel challenge. Där de vill att man ska använda det nya itemet Stormflip. En gång under 3 olika games. Så vill ni klara det här fort, hoppa in i Team Rumble och bara loota tills ni hittar en Stormflip. Och sen släng ut det under 3 matcher. Så kommer ni klara den. Superenkelt. Över till challenge nummer 6. Okej, så challenge nummer 6 är att man ska använda 2 stycken olika vehicles under en match. Mitt tips till er är att landa antingen här vid Tilted eller vad fan ligger det stället? Det ligger jämte Dusty, så finns det så här. Alltså här finns det både fyrhjuling och en snowboard. Då bara hoppar ni på fyrhjulingen. En är klar. Boom. Hoppar ni på snowboarden. Har ni klarat den? Jätteenkelt uppdrag. Över till challenge nummer 7. Okej, sista challengen denna vecka är att man ska ta 3 eliminations antingen i The Block eller Fatal Fields. Vi kommer droppa block nu, vi ska se om vi kan smälla 3 stycken eliminations. Vi ska försöka, men gör vi inte det så kommer vi avrunda videon, jag hicka.
Tips, landa block, landa på ett vapen direkt, gärna pump eller alltså shotgun eller någonting. Så du kan ta fighter. Där vill AR, det kommer folk här, det är solo. Oh, jag kommer aldrig träffa mig. Farma lite med så vi kan bygga. Fort in, hitta en körre, lite med. Punkt där va? Yes. All right. Nu ska vi pusha folk snabbt. Där har vi slår. Oh. Här är han. Där har vi en. Så vi försöker pusha och ta. Två. Tre, all right, så. Tre kills, the block eller fatal fields. Landa på bra vapen och sen pusha folk så kommer ni klara den. Det var alla 7 challenges. Vi kommer hoppa över och göra någon kolla in hard rush challengen. Så vi hoppar dit. All right. Nya hard rush går att spela nu och det har kommit upp en ny hard rush challenges där man kan vinna massa XP och en rap. Vi kommer testa det nu. Man är tydligen bara ett team. Det här är första matchen. Så vi ska ta reda på vilka som är vad i varje challenge och se om vi kan lösa det här smidigt. All right. Fortnite presents hard rush, okej? Okay? Okej, okay. Stormen är här. Spännande. Vi måste loota vapen. Yes. All right, nu ska vi se. Här i mitten finns det. Jag har riktigt dåliga vapen. Nu har jag lite bättre. Round one, okej. Okay. Ja, det här är lite som Black Ops grejen skulle jag tro. Eller? Det börjar inte för 2 minuter. Nej, jag vet, jag ska med farma. All right, prepare for battle. 5 sekunder. Kör vi. Från vilket håll kommer de då? Hahaha. Det var ju svårt. Den där Bone såg du där? Ja. Det var ju lätt. Ja, men det är svår. Och det här är som Sad World. Mina skott är slut. Åh, vad stött. YouTube, det här var fett stressigt.
multiplier. Det är så mycket zombies. Första rundan klar. Undrar hur många rundor det är. Det tar ju jättelång tid att spela om det är massa rundor eller? Spawn, okej, vi har damage. All right, så man ska ta hård med headshots, 500 headshots, jätteenkelt. Poison fiends and exploding brutes ska man skjuta minst 5 meter bort. Score multiplier är när man får 2 3 4 gånger sin 2, 3, 4, 5 gånger sin score. Det är skjut bara så många ni kan. Damage spawn obelisk. Det är de här lila som spawnar. Ni ska damagea dem 5000 damage. Work together with your squad to eliminate gold brutes. Man ska döda 5 stycken guldiga såna här jävla zombies. Vinn en match utan att dö. En gång. Och sen är det en 4 steg challenge. Där första challengen är att man ska vinna med 50000 poäng. Ja, det borde ladda om automatiskt. Åh. Mina skott är slut. Nej, jag fick 5 killstreak. Mina bulor är slut. Men vad fan, vi måste upp. Ah, mina skott är slut! Ah, mina skott är slut alltså. Ah, mina, oh my god, jag behöver skott i omlid alltså. Jag har noll till allt alltså. Jag leder ju rätt hårt i alla fall. Ser du eller? 12k brush. Ja, det är tre runder. Tredje runda YouTube, det här var rätt kul. Nej, det här är andra runden. Man flyttar sig på varje. Kan du droppa skott till mig eller? Ja, här. Tack, har du till shotgun? Det här var rätt kul, kommentera vad ni tycker under videon.
om det här modet, Horde Rush. Han trollar fett mycket han. Horde Rush, vi har klarat en del. Vi har inte vunnit en match än. Den här har inte uppdaterats, tror jag inte. Två, ett. Han håller på att stänga in med allt möjligt. All right, man måste skjuta de här lila långt i, alltså långt bort. Fem meter bort. Ge mig damage. All right, vi måste ta med gyllene här. Det här är intens chatten i YouTube. Jävlar vad de har kommit upp i poängen nu med sin multiplier där. Guld här nu. Där, nice. Snyggt. Vi har 115 000. Det här var rätt kul. YouTube, ni får komma. Ej, vad fan pump där med? Oh, tjo. Jag har pump. Pump, eller? Nej, kolla. Nej. Så vi inte följa stormen nu. Jo. Thank you.
kan se vad totalt poäng är. Nu är mina skott sina. Guldig. Guldig. Jävlar vad en krig det. Nej, jag tappade min streak. Jag hade 60 000 i streak. Jesus Christ. Nu är mina skott slut. Nu mina kan du droppa skott, Jolly? Jag har fan 90k, alltså vad hände? Är det final round nu eller? Wow. Det var tre runder. Åh, RPG. Ja, den är sjuk. RPG är sjuk. Det här var rätt kul. Ja, det är den här stora man ska sända. Final boss, okej? Okay? Han var ju skaplig, det är äcklig. Wow. Vad fan, du får RPG han? Asså. Det är helt sjukt vad han trycker! Alltså shotgunen tar mest. Nu har han inte mycket HP där. Nu då. Nice, snyggt. Jag fick nästan 100 000 poäng. Undra, YouTube. Ni som har kommit och spelat där, ni måste kommentera hur mycket poäng ni fick. Jag fick 98 000. Det står
Leaderboard 110, jag vet inte varför. Ni måste kommentera, det här var rätt kul. Nu ska vi se hur många challenges som vi klarade. Shit, det var kul som fan. Shit, vad långt det tog dock, men det var kul att spela. Challenges. Vi klarade allting. Förutom 10 i score multiplier. Man ska tydligen få 10 i score multiplier, wow. Och eliminate poison fiends and exploding brutes from 5 meter ifrån. Och sen members of the horde med headshots, så tog jag bara 263. Steg 4 är 100 000 poäng. Undrar vad de andra är. YouTube! Har ni tittat så här långt, vill att ni tummar upp videon. Kommentera vad ni tycker om challenge guiden. Kommentera om vad ni tycker om horde rush modet. Gilla, dela, kommentera och allt det där. Så ses vi i nästa video. Kungar är ni. Harget, hej!